Då kör vi ett exempel till på variabelbyte i dubbelintegral. Och den här gången så ska vi beräkna följande. Dubbelintegralen, jag kallar den för i, över området d av funktionen x kvadrat. Och området här, denna gången ges av följande olikhet, det är en dubbelolikhet. Det är 1 mindre än eller lika med 4 x kvadrat plus y kvadrat som är mindre än eller lika med 4. Och alltid när vi börjar med dubbelintegraler här så det första vi gör det är att vi ritar området D. Så ta det för vana, rita ut området. Annars är det nästan omöjligt att få koll på hur vi ska bestämma integralen, plocka fram gränser och så vidare. Så vi börjar med att rita D här. Och nu är det lite mer komplicerat om vi tittar på dubbelolikheten. Men låt oss använda huvudprincipen att när vi har olikheter så börjar vi med att titta på randen genom att sätta likheter istället för olikheter. Och om vi börjar med den första här, vi börjar med den andra, ska vi ta 4x2 plus y2 är lika med 4. Den här ekvationen liknar ju den för en cirkel, men i och med att jag har faktorn 4 här så inser vi att det kommer bli en ellips. Och ska vi ha halvaxlarna rätt avlästa här så vill jag ha en etta i högerledet. Så jag delar med 4. Så då får jag y2 genom 4 är lika med 1. Och halvaxlarna läser jag nu av i nämnaren här. Och då får jag skriva nämnaren i kvadrat. Så här står 2 i kvadrat. Så det här är en ellips med halvaxlarna 1 respektive 2. Då. Så då har vi 2 i y-riktningen. Så jag går mellan minus 2 och 2 och här har vi 1 minus 1. Så ellipsen någonting sånt här. Så det här är ena randbiten. Om vi då tittar på den andra olikheten här, sätter likhet. Så då har vi 4x2 plus y2 är lika med 1. Och då har jag redan en etta här i högerledet. Och vill jag ha halvaxlarna så ska jag titta på vad som händer i nämnaren. Nu har jag ju 4 här uppe i täljaren och det är problematiskt. Men jag kan alltid flytta ner det i nämnaren genom att dela med en fjärdedel. Så skriver jag det så här och fixar till så att nämnaren står som en kvadrat så får jag ut halvaxlarna. Och en fjärdedel är ju en halv i kvadrat. Så halvaxlarna här är en halv i x-riktningen, 1 i y-riktningen. Så ska jag rita ut den, då har jag en halv. Så då har vi en halv och där har vi minus en halv. Och så har jag 1 och minus 1. Så vi ser här att vi får 2 stycken ellipser och de har samma form. Så vi har samma förhållande mellan halvaxlarna i den stora och den lilla här. Om vi nu sätter till olikheterna här. Och vi ser att 4x2 plus y2 går mellan 1 och 4. Så inser vi att punkterna i vårt område det är de som ligger mellan de här två ellipserna. Så vi får den här ellipsringen, så att säga. Här har vi området D. Okej. Om vi nu skulle prova att göra en direkt integration här. Genom att skära i ena riktningen. Och sen summera, göra på vanligt sätt helt enkelt. Så får vi problem här. För om vi ska integrera till exempel med avseende på y först. Så har jag rätt besvärliga gränser för y här. Jag får uttrycka gränserna för y med hjälp av rötter. Både i nedre och övre gränsen. Och dessutom så har jag ett annat problem här och det är att om jag befinner mig på olika ställen så har jag olika övre och nedre gränser. Så möjligtvis så får jag dela upp integralen i flera integraler i så fall. Så det verkar besvärligt att göra en direkt beräkning här på vanligt sätt. Och då är frågan om vi kan göra ett variabelbyte. Och innan när vi hade delar av en cirkelskiva så bytte vi till polära koordinater. Problemet är nu att vi inte har en cirkel utan vi har ellipsformade bitar. Så då måste vi, om vi ska göra motsvarande byte, så måste vi byta till det som kallas för ellipspolära koordinater. Och för att se hur vi ska göra det här bytet så låt mig skriva om olikheten i D på följande vis. Det gör det lite enklare att tänka. Så jag skriver om 4x2 som 2x i kvadrat. Och det ska ligga, den ska 2x i kvadrat plus y kvadrat ligga mellan 1 och 4. Och då ser jag att det som står här det är, har samma form som ekvationen för en cirkel. Fast nu är det 2x som står innanför.
Så om jag skriver om det så här så kan jag tänka att jag byter till vanliga polära koordinater. Fast nu är det 2x jag sätter till r cos phi istället. Och y sätter jag till r sin phi. För om jag gör det, om jag sätter in 2x lika med r cos phi, då står här r cos phi. Så jag får r kvadrat cos kvadrat phi. Och sätter jag in y lika med r sin phi så får jag r kvadrat sin kvadrat phi. Ska ligga mellan 1 och 4. Så gör jag det här bytet så får jag detta. Och det här, om jag bryter ut r kvadrat och så får jag kvar trigonometriska ettan, så får jag bara r kvadrat. Så då ser jag att r kvadrat ligger mellan 1 och 4. Alltså med det här bytet så får jag väldigt enkla gränser. Det betyder att r ska variera mellan 1 och 2. Så det här är ett bra byte för jag får enkla gränser för r. Och samtidigt så ska phi, i och med att jag har hela ringen här, den ska variera mellan 0 och 2 pi. Så här har jag bytt till ellipspolära koordinater. Och själva bytet ser vi hur det ser ut genom att dela med 2. Så det egentliga bytet, det är att x är r genom 2 cosinus phi och y är r sinus phi. Innan jag kör igång med själva variabelbytet så behöver jag då bestämma den här funktionaldeterminanten också. Så nu har jag inte vanliga polära koordinater så vi får inte funktionaldeterminanten bara r utan vi får justera den lite grann. Så då beräknar jag dx, y, dr, phi. Och jag ska bestämma determinanten av funktionalmatrisen. Jag deriverar x med avseende på r och phi, y med avseende på r och phi. Och det jag får då, om jag deriverar med avseende på r så försvinner bara r:et. Så jag får en halv cos phi här och jag får sin phi där. Deriverar jag cos phi så får jag minus sin phi. Så jag får minus r halva sin phi. Och här får jag r cos phi. Så där har vi funktionalmatrisen som jag bestämmer determinanter av. Plus och minus på diagonalerna. Och det jag får då det är alltså en r halva cos kvadrat phi minus minus det är plus r halva sin kvadrat phi. Och bryter jag ut r halva så har jag trigonometriska ettan kvar här. Då har jag detta lika med 1. Så funktionaldeterminanten är r halva. Okej, då har jag allt jag behöver här för att beräkna integralen. Så låt oss göra variabelbytet. Så i blir då dubbelintegralen över e. Jag byter ut x som var r halva cosinus phi. Ska jag ta detta i kvadrat. Så då får jag r kvadrat genom 4 cos kvadrat phi. Funktionaldeterminanten, det är absolutbeloppet av r halva. Men jag behöver inget absolutbelopp för r är positivt. Och så det är det phi. Så då har jag gjort variabelbytet här. Och området E här, det blir ju enkelt. Det blir bara en rektangel. Och har jag en rektangel och jag kan dela upp funktionen i en funktion i r och en i phi. Så kan jag använda den här beräkningsmetoden som en produkt av två enkelintegraler. Så här får jag en produkt av integralen i r. Och nu skulle jag kunna bryta ut en åttondel här utanför. Så låt mig göra det. Och då har jag kvar r3 dr. Och r varierar mellan 1 och 2. Och så gånger. Då har jag enkelintegralen bara i phi. Det är från 0 till 2 pi. Och det är cos kvadrat phi. Som jag ska integrera. Så det jag får här, det är alltså en åttondel och sen gånger, och så ska jag ha primitiv till R3, så det är R4 genom 4, gränserna 1 till 2, gånger, och så primitiv till cos kvadrat phi. Och för att hitta primitiv till cos kvadrat phi så kan vi använda formeln för dubbla vinkeln för cosinus. Så cos kvadrat phi kan jag uttrycka som 1 plus cosinus 2 phi genom 2. Så då blir primitiven till den här, den kan jag skriva som phi genom 2 plus
plus sinus 2 fi. Och så får jag kompensera med en extra 2. Så det är 4 där. Och gränserna är 0 till 2 pi. Låt mig klämma in svaret här uppe. Sätter jag in gränserna här nu så får jag en åttondel gånger. Sätter jag in en 2, då har jag 2, 4, 8, 16. Så då får jag 16 fjärdedelar. Så det är 4. Jag skriver 16 fjärdedelar. Minus en fjärdedel. Och sen gånger. Och sätter jag in 2 pi och 0 här. Tittar efter så ser jag att allting blir 0. Utom när jag sätter in 2 pi i fi halva. Så den kommer bara bli pi. Så här kommer jag ha pi. Så vad har jag kvar då? Jo, då har jag kvar en åttondel gånger 15 fjärdedelar pi. Det vill säga det är 15 trettioandra delars pi. Och där har vi svaret.